ozonskiktet. Universum växer i all evighet. Men människans celler har sin bestämda livsrytm som visat sig svår att komma ifrån. Och så visar vi ett par okonventionella farkoster. Men först till ett märkligt fynd som nyligen gjordes i en gotländsk åker. Det handlar om att kasta släpljus över en bit av historien. Som den berättas på en söndervittrad kalkstensflisa. Kanske rest vid förra millenniumskiftet. En historia om en man som kvalificerat sig för en plats i asarnas valhall. En plats dit en döde färdades till häst och möttes av fyllda mjödhorn. Bildstenen är den första som hittats på Gotland på 30 år. Den hittades av en slump under ett grävarbete, illa sliten. Men med släpljusteknik och kunskap från tidigare fynd lockar stenen att på nytt berätta sin historia. Nu har datortekniken erövrat också arkeologin. Bit för bit kartläggs stenen med digitala bilder som sedan laddas i en dator för analys och bildbehandling. Skuggorna som visar spår av ristningen fylls i med färg efterhand. Det fina är ju nu att vi kan ju gå tillbaka och ta nya bilder med digitalkameran. Och sen, vi kan ju ta detaljer, sikta in oss på det som vi sen förstorar upp. Och passar in i de tidigare foton vi har tagit. En grov bild växer fram i datorn. Ned till bilden av skeppet som förde den döde från Gotland till Valhall. Ovanför den, bilden av ankomsten till Valhall. Och den här är ju extra rolig, inte minst därför att det är svårupptäckt det som finns på den. Men när man väl har hittat de första strecken så växer bilden fram undan för undan. Bildstenen lockar en ledande auktoritet. Erik Nylén, nyss belönad av Vitterhetsakademin för sina insatser, har hunnit dokumentera 20-30 bildstenar under sitt liv. Han ritar med blyerts och, som han säger, målar med ljus för att urskilja detaljer. Och han ställer upp teorier om vikingarnas hästar. Och de här hästarna är rätt intressanta. De tydligen flertalet av dem som vi har kunnat analysera är passgångare. Vilket är rätt roligt frågan om inte majoriteten av den tidens hästar var passgångare på något sätt. De var ju så bekväma att sitta på. Sen vet vi att de blev exporterade till Island och där är ju alla passgångare. Datortekniken har underlättat analysen och tolkningen av den här bildstenen. Hundratals digitala bilder har hjälpt arkeologerna. Och nu väntar invånarna i Silte, där stenen hittades, på besked om vad som händer härnäst. Då skulle man kunna tänka sig liksom att skapa typ en rastplats eller någonting sånt där vid sidan av vägen. Där den här stenen utgör en del av miljön. Hur påverkas människor nere i Europa av ozonförstöringen i polartrakterna? Det är frågeställningen för ett stort forskningsprojekt i EUs regi som pågår just nu i vår. Och en stor del av mätningarna sker här vid S-Range i Kiruna. De senaste vintrarna har slagit rekord på rekord när det gäller ozonförstöring över de norra polarområdena. I år har det varit varmare på ett par mils höjd, där större delen av det skyddande ozonlagret finns, vilket har förbättrat läget tillfälligt. I gengäld ökar risken för att ozonfattig luft från Arktis sprids ner över de tättbefolkade delarna av Europa, där ozonhalterna i stratosfären har minskat med drygt 10% sedan slutet av 70-talet. Because it's been a warm winter this winter, that makes that an even more interesting question. The circulation in the atmosphere has been very disturbed, and we think there have been several events where polar air has been transported and mixed into middle latitudes. We also think there have been occasions when, although it's been warm, it's been cold enough to trigger the chemistry that destroys ozone. So some destruction has gone on. Many people will be aware that ozone filters radiation. If you have less ozone, more radiation gets to the surface. So there is concern about skin cancer and other health effects, which may happen if ozone is depleted.
Ozone is also, of course, a very important gas in the atmosphere. It's a greenhouse gas. So changes in ozone could help to change climate. John Pyle sitter i ledningen för Teseo-projektet som följer ozonförstöringen över norra halvklotet den här vintern och våren. Sammanlagt arbetar omkring 400 forskare med att försöka förstå de komplicerade processer som gör att ozonet bryts ned av freoner och andra klor- och bromhaltiga ämnen i atmosfären. De svenska fjällen är en länk i den kedja som leder fram till att ozonet förstörs här uppe i norr. När vindarna från Atlanten kommer svepande in över Kebnekaise-massivet här bakom så tvingas de upp på hög höjd och kyls av. Och det är då de deltar i bildandet av så kallade stratosfäriska ismoln. Ismolnen, eller pärlemormoln som de också kallas, uppstår bara om det är kallare än minus 80 grader i stratosfären. Fenomenet har studerats med hjälp av det ryska höghöjdsplanet Geofysica. Och Teseo-forskarna vet idag att ismolnen kan göra det klor som finns i atmosfären 100 gånger effektivare när det gäller att bryta ner ozon. Det är på ytan av molnpartiklar som de olika kemikalier som måste aktivera klor, de har lättare att träffa varandra på ytan av en molnpartikel än om det är bara i luften. Molnen fungerar som en katalysator? Jo, fast molnen ingår inte i kemiska reaktionen. Det är mer att det bildas en yta som gör att det går snabbare. En annan viktig faktor i sammanhanget är polarvirveln. En luftström kring Arktis som stänger ut andra delar av atmosfären och låter ozonförstöringen pågå ostört. De flesta experimenten i stratosfären sker med hjälp av ballonger som kan lyfta mätutrustningen 4 mil upp i luften, där inga flygplan kan flyga. I vinter har S-Range i Kiruna släppt upp ett 30-tal såna här farkoster åt ozonforskarna. Ballongerna fylls med helium eller vätgas och får precis så mycket lyftkraft att de nätt och jämnt kan dra med sig lasten. Gött från Thomas. De ser ju inte särskilt imponerande ut när man släpper dem. Nej, det är ju väl, vi har ju högt atmosfärtryck på backen relativt där uppe. Vi har ju, när ballongen kommer upp dit så är den ju på, kan ju vara runt 10 hektopascal och vi har 1000 ner på backen, så att det är stor skillnad. Och ballonger som vi sänder upp här som är kanske på, ja, de ser ju inte imponerande ut när de ligger här. Men när de kommer upp på en 3 mils höjd så har de, är de i storleken som Globen i storlek. En del ballonger svävar i veckor in i polarvirveln. Andra, som den här, mäter i stratosfären under några få timmar innan operatörerna vid S-Range kopplar loss lasten med hjälp av radiosignaler. Flygningen följs hela tiden med radar och GPS. Och den här gången sker landningen i norra Finland. Hur bär ni er åt för att undvika befolkade områden? Vi har kort material där vi har befolkningsstatistik på. Så att vi kan som titta där och se att det inte finns så mycket folk i just det området. Oftast bärgas mätinstrumenten direkt och kan vara tillbaka på S-Range inom loppet av något dygn. Det finns fortfarande frågetecken kring ozonuttunningen. Bland annat brukar alla försök att göra datormodeller över utvecklingen visa en ljusare bild än verkligheten. Usually we think that the model will be maybe 10-20% underestimating what really is happening in the atmosphere. So that again is why we want to make more measurements both in the atmosphere and in the laboratory to understand the fundamental processes that are going on. Svårigheten att göra beräkningar kan bero på att hittills okända faktorer spelar in.
Bland annat tycker sig forskarna se ett samband mellan ozonförstöringen och utsläpp av koldioxid och andra växthusgaser. De förväntar sig det till högre temperaturer nära marken. De fångar in värmestrålning. Men om man går upp i stratosfären så strålar de bort mer värme. Så det blir kallare i stratosfären. Och blir det lite kallare kan man få mer stratosfärsmoln som skulle leda till mer ozonbrytning. Läget förvärras ytterligare av att ozonet också binder värme. När det förstörs blir det ännu kallare i stratosfären. What we have seen is that temperatures in the lower parts of the stratosphere, this is at about 15 to 20 kilometers, we know they have been decreasing with time for the last 15 or so years. And we think that's related to ozone. So there is a connection that ozone change may have affected certainly the stratospheric climate. Also, if that part of the atmosphere cools down, then it makes it more likely that the processes that destroy ozone can take place. So you have a very complicated feedback system, the climate affecting ozone, ozone affecting the climate, and possibly making this ozone depletion worse. Det är snart 100 år sedan bröderna Wright gjorde den första motorflygningen i Kitty Hawk i USA. De här bilderna är från en flygning 6 år senare. Den amerikanska rymdflygstyrelsen NASA hoppas kunna fira det här jubileet med en ny spektakulär flygfärd. Om allt går som det ska så skickas ett obemannat miniflygplan, Kitty Hawk, iväg mot planeten Mars med hjälp av en europeisk Ariane 5-raket i maj 2003. Rymdfärden varar till den 17 december, 100-årsdagen av Wrights flygning. Farkosten skyddas av en värmetålig kapsel under inträdet i Mars atmosfär och frigörs 2 kilometer över den röda planetens yta. På 300 meters höjd fälls vingarna ut och Kitty Hawk kan ta sig fram för egen maskin. Flygplanet har ett vingspann på ett par meter och får inte väga mer än 200 kilo. Den tunna atmosfären gör det jämförbart med att flyga 3-4 mil över jordytan. Ett problem blir att fjärrmanövrera planet från jorden. Det tar 8 minuter för signalerna att färdas härifrån till Mars. Under den 3 timmar långa flygturen ska Kitty Hawk skicka hem bilder och data från Mars motsvarighet till Grand Canyon, ravinsystemet Valles Marineris. Flygplanet kan färdas en sträcka av drygt 2 kilometer, medan till exempel den lilla markfarkosten ombord på Pathfinder aldrig kom längre än till 12 meter från landningsplatsen. Nu söker NASA som bäst efter de 50 miljoner dollar som krävs för att göra allvar av planerna. De tropiska regnskogarna täcker inte ens 10% av jordens yta. Ändå är det såna här områden som fler än hälften av världens alla växt- och djurarter lever. Här i norra Gabon i Västafrika pågår ett försök att kartlägga de arter som lever högt uppe bland träkronorna. En hittills helt outforskad del av djungeln. En motoriserad luftballong lyfter forskarna till deras arbetsplats 50 meter över marken. Från nätflotten kan de samla in sina prover, ibland under flera dagars tid, innan allt flygs tillbaka till baslägret för att analyseras närmare. It's just heaven on earth. You go around, everything you look at is slightly different, slightly bizarre, and has got some interesting factor. So even when you're not actually following your specific research topic, there's always something to look at, always something to see. 75 forskare från hela världen arbetar sida vid sida i lägret. De har kommit till ett av jordens artrikaste områden. Varje dag upptäcks hittills okända växter och djur uppe i lövverket. Ett syfte med projektet, vid sidan av den rena grundforskningen,
är att visa på vikten av att bevara områden som det här. Hälften av de tropiska skogarna har försvunnit sedan 50-talet och skövlingen fortsätter. Bara i Afrika utplånas mer än 4 miljoner hektar regnskog varje år. The essence of the project is precisely cooperation between scientists. The environment here, I mean tropical rainforest, is so complicated, so incredibly complicated that we need a very large cooperation if we are to understand this forest before it disappears. Universum växer och kommer att fortsätta att göra så i all evighet. Den vetenskapliga upptäckten klassades som en av de allra viktigaste i fjol. Kommer världen att existera för evigt? Forskarnas bild av universums öde har nyligen skakats om rejält. Det som vi kan säga idag är att universum inte kommer att i framtiden krympa tillbaka till en punkt. Tvärtom så kan vi se att universum kommer att expandera allt snabbare och därför kommer det bli glesare och glesare och kallare och kallare. Scientist and philosopher, Nobel laureate, his daring speculations. För 80 år sedan revolutionerade Einstein vår syn på universum. Med hans relativitetsteori kunde forskarna dra nya slutsatser. Universum bildades för 15 miljarder år sedan i Big Bang. Sedan universums födelse har hela världsrymden växt. Forskarna liknade vid upplåsningen av en ballong. Avståndet mellan alla stjärnor och galaxer blir större och större. Frågan är vilket universums öde blir. Gravitationen, dragningskraften mellan allt som finns, bromsar utvidgningen. Som när en boll kastas upp och faller ner igen. Många har gissat att hela universum kommer falla tillbaka, krympa ihop i Big Bang baklänges. Men Ariel Gobar och hans forskarkollegor tror annorlunda. Deras resultat har gett eko över hela den vetenskapliga världen. Man har studerat avlägsna stjärnor som visar hur universum såg ut för flera miljarder år sedan och jämfört med hur det ser ut idag. Och universum tycks inte bromsas upp. Det kommer aldrig vända och krympa ihop. Tvärtom, det verkar svälla allt snabbare. Det går ett jättestort universum att säga, och som blir allt kallare. Och det finns alltså ingenting som vi kan se som kan få den här processen att omvändas. Bakom de nya upptäckterna ligger ett märkligt fenomen. Det är som om rymdens tomrum inte är helt tomt. Det bildas och förintas hela tiden partiklar, osynliga för ögat. Och det är kraften, trycket från det här bubblande vakuumet som pressar på universum och får att svälla allt snabbare. Det bildas partiklar i mikrokosmos som lever en oerhört kort stund, så att de bildas och förintas nästan med detsamma. Har egentligen ingen annan effekt som vi kan märka av. Förutom just i detta fall att om man tar och summerar alla dessa partiklar som bildas och förintas över hela universum, så tillsammans så bildar de den här kraften. Det var Einstein själv som först kom på idén om den nya kraften. Men han förkastar den som sitt livs misstag. Nu kan han alltså ändå ha fått rätt. Men många är skeptiska. Mätningarna Gobar och hans kollegor gjort är ännu osäkra. Och tanken på den nya kraften är inte lätt att smälta för fysikerna. Det kommer ta flera år innan allt kan bekräftas och möjligen accepteras. Men en sak är forskarna redan eniga om. Universums expansion kommer fortsätta för evigt. Och Ariel Gobar tror inte att hans forskargrupp gjort några misstag. Jag är beredd att säga att vi är rätt så säkra på vår tolkning. Men eftersom tolkningen är så dramatisk, det betyder en hel del för oss och för andra och hur universums framtid ser ut, åtminstone så är det för mig, så vill man ju
utesluta alla hypotetiska möjligheter till att det kan ha varit fel. Va? Så att jag tror att våra resultat står så ganska bra idag. Inom oss tickar en klocka. Och den tickar inte i all oändlighet. Disse tyskerne kan en jo sammenlikne med et symfoniorkester, der tidsgenene er dirigenten, og der alle de andre 10-15.000 genene er orkestermusikerne. Så fordi orkestret er så stort, så må vi ha flere dirigenter. Og så gir da tidsgenene beskjed om at nå skal disse instrumentene inn, nå skal de instrumentene inn, nå skal alle spille sammen, nå skal det være pianissimo, og nå skal det være fortissimo. I människans DNA-molekyler har forskarna till idag identifierat inemot 40 gener som är specialiserade klockor. De har den funktionen att de styr andra gener som i sin tur styr kroppens olika processer. Och därmed påverkas allt från hjärtslag till variationer över dygn och år. Så långt vi vet så har alla celler i kroppen slike tidsgener. Och vi finner det överallt både i planter och i dyrerike. Allt från bakterier och sopp och till planter och upp till mus och råttor och människor. De här klockorna i sin tur styrs av en överordnad central i hjärnan som påverkas av ljuset. Det är här i tallkottkörteln mörkerhormonet melatonin produceras. Tallkottkörteln påverkas av ljus via ögonen. När det är mörkt startar melatoninproduktionen och ger besked om sömn, medan ljus stoppar produktionen och vi upplever en dygnsrytm. Ljuset och tidsgenerna styr de flesta funktionerna, både hos djur och människor. Till och med den sexuella aktiviteten som hos människor är på topp på sensommaren efter en lång period med mycket ljus och med känt resultat. Hvis vi gör upp statistiker över stora grupper av människor så finner vi årstidsvariationer både i könsdrift och alla former för aktiviteter som är knyttet till det. Till och med våldtäkter finner vi årstidsvariationer i. Och den toppen för mänsklig aktivitet, det är på slutet av den varma perioden, alltså på eftersommaren, augusti, september. Och så är toppen av födslarna, det är ut på våren, april, maj. Och det dröjer som en forskel på en 15-20% i de flesta samfund. Också tidsgenerna är specialiserade med olika uppgifter i vår utveckling och under vår livstid. Tidsgenene har ikke bare betydning for å styre dag- og nattvariasjonene og årstidsvariasjonene, men de styrer faktisk utviklingen gjennom hele livet. Og det begynner med fosterlivet. For de forskjellige anleggene til organ, de utvikles i forskjellige tider. Og det må være samsvar mellom hvordan organene utvikles for at det skal bli til ett helt nyfött barn till slut. Och där har vi egna gener som styr vem som då ska in och lage vad i de olika organen. Så det är akkurat igen som med det stora symfoniorkestret. Och här har han också isolerat en räcke slike tidsgener som bara har som uppgave att hålla styr på fosterutvecklingen. Och efter nöjaktigt 9 månader så kommer det ett välskapt barn ut. Det är också särskilda tidsgener som enligt forskarna styr åldrandet. Och med dagens moderna genteknik kan det kanske vara en fascinerande tanke att manipulera de här generna för att få ett längre liv. När det gäller att förändra dessa gener med tanke på ett längre liv så är nog
det är möjligt att den kanske kan gå in och göra något med det för att cellen ska leva längre. Men vi har också ett uhyggligt exempel på att så kan ske. Och det är att kräftceller, de kan dela sig och leva evigt. Och grunden är att de dör inte när de ska. Det är en total förstörelse i likevikten mellan nydanning av celler och gamla celler som är brukt ut och som dör. Och det spörsmålet var gunstigt är att cellerna lever evigt samtidigt så de är fullständigt förstörda. Upptäckten av tidsgenerna ger oss en helt ny syn på hur vi människor fungerar i det tidsstyrda samhälle vi skapat. Samfunnet runt oss, det fungerar vid att en hackar upp tiden i små bitar. Allt ska styras nöjaktigt på tid. Så vi blir hela tiden utsatt för en mekanisk påverkning som är mer och mindre i samsvar med sånt som kroppen vår har tidsräkning. Och tidsbruken och tempoet i samfunnet, det skrus mer och mer upp. Och jag kan inte känna annat än att detta harmonerar dåligare och dåligare med sånt som tia fungerar in i oss. Så jag syns bokstavligt talat att tia är moden för att gå igenom det och se allvarligt på om detta kan vara farligt. Nova är slut för ikväll, men vi är tillbaka som vanligt om 2 veckor. Då med det här innehållet. En 3000 år gammal mordgåta. Det är ett av de märkligaste svenska fynden från forntiden och ändå nästan helt okänt. Det märkliga är just att det är så väldigt mycket övervåld som det verkar. Att man har huggit och skurit den döde på olika sätt. I nästa Nova kan ni följa utredningen av fyndet som jämförs med ismannen Ötzi från Italien. Och så besöker vi djurens rättsmedicinska laboratorium.